Tjo, kanon. Lite roligare än det som vi nyss la upp. Kanske, ja, kanske. Jag vet inte. Det kanske är tråkigare också. I alla fall så är det så här. Jag har ju mjölkat djur många år. Och jag är upplärd av min far. Men när jag skulle försöka beskriva för frun. Och ja, ord är ju en sak. Och sitta då och förklara att du ska liksom nypa tag i djuret, spenen, alldeles i kanten mellan spenen och djuret, så ska du nypa så här med tumme och pekfinger. Och det du gör är att du tar tag på ovansidan spenen, alldeles upp i djurkanten, och så nyper åt, dra ner lite, sen nyper in handen så här. Jag som har storlek 12 på nävarna får oftast kanten på spenen här, så jag måste vrida handen lite också samtidigt. Och det går. Det tar en liten stund innan det funkar som det ska jämt och ständigt, men jag mjölkar utan problem. Det var gjorde jag. Lite ringrostig var jag från början, för det var många år sedan jag hann mjölka. Men jag skulle söka på nätet för att visa frun filmer och liknande. Det fanns ju ingenting att få tag i. Så ni som inte tycker om, eller tycker om och tycker om, ni som inte är intresserade helt enkelt, och titta på hur man handmjölkar, hur man sätter tekniken i näven, behöver inte titta på denna film. Den är bara till för dem som är intresserade eller som vill veta hur man gör för att handmjölka sin get eller sin ko, för att det är ungefär samma rörelser i handen. Och det tar en stund att handmjölka. För mig tar det cirka en halvtimme att mjölka 1,5 liter. Cirka. Och då tar jag det lugnt med djuret. Väldigt, väldigt lugnt. Oftast så har jag radion på nu när jag handmjölkar själv. Märkte att geten tyckte väldigt mycket om att höra på radion. Och sen får hon havre. Eller hembakat bröd som man egna dagar så blir lite hårt. Kan få frukt, hon kan få grönsaker och grejer på möran. Eller på kvällen. Och låt det ta tid. För det som händer är att man... Ja, jag ska fixa din traktor sen. Lämna in den. Så kommer mjölk. Den första... 3 omgångar när du sätter ditt finger, nyper upp, då kommer det ingen mjölk. För att det blir liksom som en koagulering nere i mjölkspenen. Och den ska ut först. Och sen ska du pumpa fram. Men du måste bibehålla trycket på spenen när du klämmer. Så att du har spenen så här nere. Så håller du i så här. Och sen trycker du. Och så släpper du. Det här greppet släpper du. Det är bara där. För då släpper du på flöde igen. Och så trycker du ner. Så. Hela tiden. Och början kommer djuret vara stinkt. Så in i helvete stinkt. Och det är varmt. För det är som en inflammation i kroppen på djuret. När det är fullt i mjölk. Och mulen kommer vara varm och torr. Vartefter du mjölkar och mjölkstrinningen kommer på, kommer bli lite blötare och så kommer det bli svalare. Och det kommer bli sladdrigare och sladdrigare och sladdrigare. På slutet så får man nästan ta tag upp i djuret och så får man dra ner spenen och så får man klämma det sista. Och get
är väldigt duktig. För de talar om så fint, lika får, talar om så fint. De bräker lite grann innan de rör benet. En ko, den smäller på den bara. Och då vet du att du har dåligt tag. Man kan också köpa mjölkmaskin, vilket jag har gjort, men jag har inte fått den än. För CD-ON har vi börjat med någon nytt jävla tok, att man beställer grejer. Men det är inte CD-ON själv som säljer. Det där. Mm. Jaja. Men så är det i alla fall. Och det kommer lite film. Den har visat. Mycket nöje. Hoppas att det är intressant. Och är det inte det, ja då är det inte det. Ha det! Ja då. Det vandrar runt.